God morgon allihopa. Alltså igår när vi hade jobbat så sent så kommer vi in och då hade Lucy och sin kille duschat och diskat och hållit på. Så vi hade ingen vatten. Inte en droppe vatten kvar och det är ju borrad brunn här. Så pumpen var igång och nu måste vi fixa vad det nu kan vara för problem. För vi har inte vatten, vi ska fylla den här. Vi ska leka MacGyver återigen, för vi har haft vattenproblem här tidigare som inte jag har filmat. Då var det liksom att vattnet kom tillbaka upp i duschen. Det fanns ingen avluftning. Men det har vi fixat med MacGyver style. Skitfrustrerande. Jag kan ju typ inte gå och lägga mig om inte jag har tagit en dusch. Alltså det vidrigaste som finns. Jag måste duscha innan jag går och lägger mig. Och nu kan vi inte spola i toaletten. Vi ska fixa det här förhoppningsvis. Så vi får vatten tillbaka. Och I cannot wait. Om 3 veckor ska vi gräva upp den här jävla kommunala vatten och avlopp. Då blir det ingen strul. Jag håller er uppdaterade. Ciao. Nu ska vi in här. Into the dungeon. Och gräva runt och fixa. Men först en ny sån. Hittar massa roligt här inne. Kolla. Krukor med små... Vad är det där? Krukor med små gubbar. De var lite spooky. Och sen kakel. Jag ska se vad det är i den här. Det vore ju kul om man kunde hitta vid öppna spisen så finns någon röd häftig. Men det har liksom gått sönder. Den kommer vi aldrig kunna hitta igen. Om det inte ligger... Nej, här var det bara tråkvit. Ja. Men de här var lite scary. Eller? Så här hörni, så här långt har vi kommit. Plasten räckte inte riktigt över. Så vi har lite kvar här att plasta. Och sen ska vi då börja, alltså vi ska ju tejpa alla de här överlappningarna. Och upp så där vi har liksom staplat ska det tejpas. Och sen ska vi glesa. Och glesa innebär att man sätter upp smala pinnar. Jag gör det enkelt för er så ni förstår. Åt det hållet. 30 i centrummått. Hela vägen upp till nock. Och det gör dels att isoleringen som sprutas in så att den här duken inte bångnar. Det håller det stramt och fint. Och gör det möjligt för mig att sätta upp gipsskivor. Så gipsen kommer jag då att skruva fast i den här fantastiska glesen som kommer upp. Och kolla min hairdo. Ja, vi kämpar på. För imorgon kommer de och ska sprutisolera. Så jävla kul! Så kul, jag fattar inte att det går undan. Så när de är klara med det här, då kan vi egentligen stänga för. Vi kan sätta här utanpå så kommer det vara först OSB, trä och sen gips. Men vi kommer börja med faktiskt badrummet som är här. Den här delen ska vi börja först med. Så att om 3 veckors tid så får vi grävmaskinen igen. Och då ska vi faktiskt få in kommunala avloppet. Och en uppdatering. Vi lekte MacGyver och fixade den här jävla vattnet som hade
Ja, det var helt slut på vatten. Och pumpen var igång. Men vi har luftat hela jävla systemet. Jag vet inte hur vi kom ens på att vi behövde göra något sånt. Men ja, det är klart. Och vi har vatten. Och septiken var full så den tömdes. Men ja, vi köttar på så vi blir klara. För imorgon kommer traktorn, höll jag på att säga. Ekovinnan och sprutar. Titta vad fint. Alltså det är så tjusigt. Det är sjukt. Jag trodde fel. Jag trodde de kom imorgon. Men de kommer på torsdag. Så vi har en hel till dag. Men jag kommer låtsas som att de kommer imorgon faktiskt. Och få upp läktaren idag. Så jag kan kanske ha en lite ledig dag kanske imorgon. Och det kan jag ju säga. Det är fan på tiden. För jag har köttat på fram till typ 11 varje kväll. Sen vi flyttade in. Och jag är fan fett slut kan jag säga. Men det är ju värt det. Men ja, jag borde ta hand om mig lite mer. Typ gymmet. Typ vilostund. Ja, vi köttar på idag. Får det gjort. Och så tar vi en break. Förhoppningsvis imorgon. Ja. Har glesat halva taket. Jag orkar faktiskt inget mer. Jag köttar på här själv. Och det får vara. Tills imorgon. Tur att de kommer på torsdag. Jag som hade för mig att de kom. Eller skulle komma imorgon. Ge mig en till dag. Thank you. Så där ja. Snart är ekovillan här återigen. Denna gång för att sprutisolera taket. Och jag måste bara säga, Lucys kompis var ju med och hjälpte och tejpa. Kolla vad fint hon gjorde. Alltså snacka om att hon la sin själ på det här. Så tjusigt. Så tacksam. Bra jobbat. Ja, jag städar upp lite så att det ser lite anständigt ut. För killarna som kommer. Så jävla kul. Läktaren är på plats. Jag ska göra hål för fönstret i badrummet. Och så kan vi stänga där. Så fort sådana här plyfa och grejer hamnar på väggarna. Då ser man lite mer vad man har byggt. Så det börjar få sin form. Så jag fortsätter att städa här och väntar in dem så får ni se hur de sprutar. Nu är det full galopp med isolering. Jajamän! Fan vad nice. Ja, alltså, jättesmidigt system. Det sitter ju som sagt ett fräsverk ute på lastbilen. Och sen tillsätter vi, maler upp materialet. Ja. Sen tillsätter vi luft i högt tryck då. Så kan jag styra här hur mycket materialflöde jag vill ha. Hur mycket lufttryck. Och nu ser du att det är tätt. Alltså, eller kommer du märka när det pyser någonstans? Man ser ju både att det blir lite bullar och sen när man har jobbat med det ett tag då lär man ju sig också liksom, hur materialet låter och liksom, hur det håller emot när man sprutar. Så att det... Alltså jag vill mest höra att vi har gjort ett bra jobb. Jag har hållit på med det här ett tag så att det... Och sen alltid när man är klar ska man alltid ändå gå efter och liksom känna efter. Man vet att här är ställen det kan vara svårt att få rätt eller bra densitet. Då kan man ju gå och känna efter efteråt. Och då märker man att här vart jag inte riktigt nöjd. Då får man ju gå in igen och göra till hål. Och... Är det här då samma material som vi satte i våra väggar?
Ja, det är samma som de här Ecovilla-skivorna. Det är samma isolering. Ja. Och sen är det är ju jättebra både U och R-värde i det här, så att det är liksom... Ja. Och sen är det ju behandlat med borsalt för att ha flamskyddseffekt. Och det som också är positivt med borsalt är ju att skadedjuren tycker inte om det överhuvudtaget. Ja, vad bra. Så att det är mindre risk för skadedjur också. Nice. Var det facket klart nu? Ja, och även en del av den sidan. Jäklar. Eftersom du har öppet över nock så kommer jag ju över. Det är så smidigt. Det är som en fet nål liksom. Ja. Tänk att ge blod i den där. Då får man högt tryck dessutom. Hela armens tjocklek liksom. I och med att man har så kan man ju liksom gå ner i materialet också och trycka på. Ja, gräva runt Så det är lite. jättesmidigt. Då är en takstolssida klar. Herregud. Gud vad smidigt det är alltså. Det är jättesmidigt och Det känns när man blåser in det så som du gör. Ja. Att det blir mer fluffigt ja, och håller värmen. Alltså kanske något bättre än skivor. ja, Eller? det får du ju också. Det är ju, Det blir mer fluff i ja, man vill ju ha i de flesta typer av isolering så vill du ju ha en material-luftblandning som hjälper varandra Exakt. att ge en effekt. Ja. Packar du alldeles för hårt, du får ju fortfarande en isolerande effekt, men du vill ju ändå ha luftblandningen. Ja. För om du kollar på till exempel andra isoleringssorter också, de har ju också en luftblandning i. Så att det man gör med aggregatet det är ju att man river ju upp det och sen fluffar man upp det när man tillsätter luft i. Det sitter som en tryckkammare i maskinen på lastbilen. Ja. Och sen använder vi resterande luft då till att trycka iväg det. Och då blir det som är fluffigt. Så att, och det är jättesmidigt, man kan ha ganska högt tryck också. Då, man kan ju jobba på, alltså, ibland kommer man kanske inte in lika långt på gården som vi gjorde här. Nej. Och då kan vi dra 120-150 meter slang. Åh jävlar. Och, Ja, det är en lång Dinnickemask. ja, och då ändå liksom göra ett bra jobb. Ska man över det, då har vi ju förstärkare till och med. Ja. Som man kan ändå koppla på efter vägen. Ja. Och öka lufttrycket efter vägen. Så då kan man kan tekniskt sett blåsa nästan hur långt som helst. Ja. Jäklar. Jag har ju varit uppe... Det är bra maskiner. Ja. Ja, jag har varit uppe, högsta jag har varit på det är 14:e våningen och dragit slangen rakt upp efter väggen och skickat upp material. 14:e våningen. Ja. Det är typ, vad kan det vara, 30 meter? Ja, någonstans där. Jävlar, mer. Och det är ju där borta. Ja, helt fantastiskt. Alltså det ser ut som en jättebinnickemask. Som bara slingrar sig. Oh ja. Ja, det är ett väldigt smidigt isoleringssätt faktiskt. Ja. Och jag har provat spruta de flesta alltså isoleringssorterna, både glasull och cellulosa som vi har och stenull och det här är väl en av mina favoriter faktiskt. Ja. Det Är det för att det är så fluffigt och smidigt eller? det är ganska torrt så att det vill inte klibba när man sprutar. Så man kommer lätt in bakom hinder och grejer utan att behöva liksom göra massa extra hål. Och sen är det kliar ju inte. Det är det som är det bästa. Det har jag känt, Ja. verkligen. Så att kör man liksom glasull eller stenull, då vill man ju gärna ha mask och grejer på sig för Ja, gud ja. det är Usch. inget roligt. Det var ju sån här glasull här. Ja, Den här gula, visst är det glasull? Ja, det är gula, det är- Åh fy fan. det är den jag inte tycker om överhuvudtaget. Nej, det gör nog ingen. Va? Det gör nog ingen. Nej. Det är som folk frågar ibland, men vad jobbar du med? Ja, men jag jobbar som isolerare. Ja. Hur kan du jobba med det? Jag bara, det är inget problem. Ja. Bara man jobbar med rätt Bara material. man jobbar med rätt material. Så att. Och sen är det ju det, i och med att det är
återvunnet material också, så är det ju... exakt. Det, Ja, vi hittar ju texter i det här. ja. Alltså i tidningspappret. Ja. Vi kunde ju läsa en liten text alltså. Det var jättekul. Jo, ibland kan det vara så också att man hittar någonting som inte är riktigt nermalt från fabriken. Nej. Och en kollega hittade det här för några veckor sedan. Då hittade han ett gammalt födelsedagskort. Det är sant. Snacka om att återvinna då. Ja. Och i och med att vi har egen återvinning och egna fabriker, det är sånt. Ja. Det blir ju ett klimatneutralt genom att allting är återvunnet. Ja. Jag måste säga att du kan väldigt mycket om materialet som du jobbar med. Det är imponerande. Det är inte många som kan. Nej, jag Även om man jobbar med det så... Ja. Du vet, typ att jobb man skjuter in och sen... Jo, Men det är kul att få lära sig, verkligen. sen jag är ju lite grann sådär också att jag är lite nörd på det jag jobbar med. Att jag verkligen vill veta vad jag gör och att Ja. det blir bra. Och vad du levererar. Ja. Det är många som har frågor och då har man svar. Då kan man ju hålla nöjdare kunder och Ja, men även exakt. folk veta vad de har och får. Så att. Nu har du gjort 2 schakt. Nu är det 2 fack. Alltså jag trodde verkligen när du drar ut dem så trodde jag det skulle spruta ut, men det gör det ju inte. Du sitter där. Nej, nu stänger jag ju av emellan. Ja, men jag tänker... Jag tror det skulle vara så smått att det liksom ramlar ur hålet. Men det Alltså- gör det ju inte. Det sitter ju kompakt där. Det är ju jättefint. Jo, och sen är det ju att jag stänger ju av på rätt tillfälle. Ja, okej. Och liksom dumpar ut. Vissa som börjar nya i det här, de drar ut nålen direkt. Ja, Och då blir det ett övertryck, då har du ett övertryck där du drar ut och då kommer det spruta ut. ja, jag fattar. Det handlar ju lite grann om Lite känsla. känsla och att man har fått lite erfarenhet av hur grejerna beter sig. Och så är det som extra viktigt att man verkligen får bra ner i takfötterna, för att det är lätt att om man är för snabb på att dra upp, då kan det bli luftfickor. Ja. Så då får man verkligen köra till att det verkligen tar stopp och trycka ner igen. Nu smutsar jag ner lite grann för första gången. Det gör inget. Ibland blir hålen lite större än vad man tänkt sig. Det är ingen fara. Det är så smidigt det här med diffusionsöppet byggande, att man kan bygga liksom så som man gjorde förr. Och kunna låta husen andas. Ja, För det är som du ser, kanske, man brukar ofta upptäcka det när man renoverar gammalt och så har det suttit mineralull. ja, De kan ofta vara ganska mörka. ja. Och då har du ju haft ett fuktproblem som har legat där. Det räcker ju liksom med att du gör ett spikhål. Skruvar upp en lampa i tak eller någonting, Ja, och sen får du ja. för dig att flytta på den. Då har du ju brutit ångspärren. Ja. Då kommer det in fukt på en gång. Ja. Och det är liksom, det är ju, Alltså jag är så glad att det kommer vara så pass, du vet, tätt. ja, Men ändå andas. ja, Och sen varmt liksom. ja. Och sen är det ju faktiskt så också att många tänker ju bara isoleringen som varmt för vintern. Ja, På sommaren har det ju omvänd effekt och hjälper Ja, den ju exakt. till att hålla värmen ute. ja, Så att då behöver du inte ha lika varmt inomhus om du har. Så har du dålig isolering på vinden och så har du ett tegeltak eller ett plåttak. ja. Och så ligger det värme och trycker där. Alltså plåten och tegelpannorna, de blir ju... Är det 30 grader varmt ute, Då blir det ju... då blir det ju Jättevarmt. 45-50 grader uppe på vinden. Ja men gud. Och Exakt. har du dålig isolering, då pressas värmen in i huset istället. Och då får du jättevarmt inne på sommaren. Så att det är liksom... På vintern hjälper till att hålla värmen inne och på sommaren hjälper till att hålla värmen ute. Ja. Väldigt bra byggt faktiskt. Det var smidigt tak att blåsa. Ja, vad bra. Det, Sånt vill jag höra. ja.
Så att nu är det klart. Är du klar? Det är klart. Nej men gud, du är kung! Tack snälla! Så det är bara tejpning och lite städning kvar så är vi färdiga. Ja, tack snälla. Det är viktigt att det är tätt. Ja. Även fast det är diffusionsöppet så är det ju ändå viktigt att det är tätt ändå. Exakt. Det, Alltså jag är bara så här mind-blown att det har tagit en halvtimme och vi har fått isolerat tak. Ja. Helt otroligt. det, En halvtimme av min dag liksom. det går jättefort. Klart. Det är Kan ni bygga också på en halvtimme? Ja. Då får man köpa mycket färdigt och kommer de huset på en lastbil som har byggt på en fabrik. Ja, exakt. Men att den här Binnekemasken ska börja dammsuga upp allt det här, det är ju helt otroligt. Jo, vi vänder ju bara på luftflödet. Ja, Det är alltid trevligt att lämna rent och snyggt efter sig. Det är, ja. Gud ja.